Tjena, Mattias här. Välkommen till min kanal på YouTube. Det händer ibland att jag får frågan: Hej Mattias, vad är det viktigaste inom videoproduktion? Och då brukar jag svara: ljudet. Vad ljudet? Vad snackar du om? Jo, om man inte riktigt hör vad någon säger, då tappar man ju koncentrationen och tålamodet ganska snabbt. Man kan däremot köpa en liten skakig bild, eller om färgerna, ljuset inte är helt perfekta. Ljudet. Ja, okej då. Okej, då kör vi. Som vanligt så handlar det inte om den dyraste eller bästa utrustningen, utan att kunna hantera den utrustningen man väl har eller har råd med att införskaffa. Det kanske mest självklara är att tänka på vilka platser och miljöer man spelar in i. Så då kan man ju säga till den där hantverkaren eller grannen som väsnas att lugna ner sig lite grann medan man spelar in. Alternativt stänga av maskiner som rummar eller för oväsen omkring sig. En annan grej som jag tror att väldigt många gör fel är att man har mikrofonen för långt ifrån den som pratar. Då fångar nämligen mikrofonen upp väldigt mycket rum. Och ljud, det studsar runt i rum. Se till att mikrofonen är nära den som talar. Ja, okej då. Ljud studsar som sagt var, och det här rummet, även om jag kallar det en YouTube-studio, så är det inte helt perfekt. Jag har en del att göra. Men jag har faktiskt gjort lite grann, som det här. Det är madrass. Och baksidan utav den här tavlan, också madrass. Jag har även byggt en liten minibox, och det här kostar verkligen inte 5 kronor ens en gång. Återigen, madrass i en kartong. Stoppar jag in en mikrofon här och stoppar in huvudet, så låter det mycket bättre än att vara i ett rum. Bara för att vara extremt tydlig, nu snackar vi om så kallade voiceovers när man spelar in ljudet när det inte är meningen att det ska synas i bild, såklart. Ett tips som jag fick från en kollega på Sveriges Radio för några år sedan, som numera är utrikeskorrespondent, som hamnar i situationer där man behöver spela in rent ljud även i stökiga miljöer. Det är väldigt simpelt. Släng en filt eller rock över huvudet. Krångligare än så behöver det inte vara, för där inne i rocken eller filten, där studsar ljudet inte lika mycket som i ett rum. Många har ju en klädkammare eller en garderob där hemma. Det brukar vara ett väldigt bra ställe att spela in ljud på. När det handlar mer om teknik så finns det såklart dyra och bra mikrofoner och enklare och billigare. Men även de lite enklare och billigare kan vara riktigt bra. Återigen om man är nära den som talar. Men framförallt att man kör externa mikrofoner, sånt som är tillverkat för att ha bra ljud. Detta är exempel på en relativt billig mikrofon. Den låter väldigt bra. Att däremot köra på inbyggda mikrofoner i kameror kan vara väldigt vanskligt. Den här är så liten som man knappt ser den. Möjligheten att den ska fånga upp riktigt bra ljud är förstås extremt låg. Om vi ska titta på några exempel på mikrofoner så har du säkert sett en sån här. En klassisk sångmikrofon, eller om man pratar på en scen i en högtalaranläggning. Problemet med just den här typen av mikrofoner är att den måste vara extremt nära munnen för att låta bra. Oftast hamnar man kanske i situationer så här eller ännu längre bort, och då är inte det här någonting att rekommendera. Lite bättre för den typen av situationer när man har en handhållen kamera, det vill säga när någon ska ställa frågor som också ska höras i videon. Då är det här ett exempel på en handhållen mikrofon som fångar upp mer ljud runt omkring. Detta råkar vara en riktig klassiker i branschen, byggd på 60-talet någon gång, en Sennheiser MD21. Och de är ganska dyra, även om de är så pass gamla. Och det är helt enkelt för att riktigt bra mikrofoner håller väldigt länge. Det här är ett exempel på en ganska modern mikrofon som man kan koppla in i mobiltelefoner, iPads, datorer och så vidare. Kommer också med ett smidigt bordstativ. Enkla, smidiga, moderna, bra mikrofoner.
Trådlöst är såklart alltid lockande, även om det inte alltid innebär helt trådlöst. Men då ska signalen flyttas från punkt A till punkt B i luften i konkurrens med mycket annat, radiovågor, wifi, mobilmaster, hej och hå. Och särskilt om man köper lite billigare grejer som det här. Jag tror att jag använt det en enda gång och då upptäckte jag att ljudet blev katastrofalt dåligt. Nu känner jag det bara som exempel i den här videon. Trådlöst vill man ju dock kanske använda i vissa situationer och då är det verkligen att rekommendera att köpa lite bättre grejer. Men även här så kan man råka ut för störningar med mobiltelefoner och annat som snurrar runt i luften. Trådlöst kan ju såklart vara oerhört mycket värt i vissa situationer och då tänker jag framförallt på när personer rör på sig och kameran kanske följer efter eller liknande. Då är det särskilt viktigt att man har hörlurar med sig så att man faktiskt hör och kan plocka upp när det blir störningar. För att komma hem och få det här i öronen är verkligen inte roligt och kan vara omöjligt att rädda i efterhand. Nu är det här extremt mycket ljudprylar överallt och det är inte meningen att du ska se skillnad på allting jag visar upp här. Jag vill egentligen bara visa mina bästa tips på att använda det du faktiskt har. Och är det en sak du ska ta med dig så är det att ha mikrofonen så nära den som talar som det bara går. Eller vad det nu är för ljud du ska fånga upp. Min absoluta favorit när det handlar om voiceovers, det vill säga det vi pratade om innan, när man inte ska synas i bild, det är att gå in i garderoben som är naturligt bra ljudisolerande, ta fram min studiomikrofon, prata in och då tror jag att det är extremt få människor som kan höra skillnad på det och en professionell ljudinspelningsstudio. Ha det bra så länge, glöm inte att trycka prenumerera, gilla om du tycker den här videon är intressant och vi ses om en vecka igen. Hej! Ja, okej då.